stor applåd till Jens Hult. Hej. Ja, hej. Jag är så glad att få träffa dig igen. Vi träffades ju i somras. Ja. På Liseberg. Såg ni honom? Ja, alltså, det är så härligt när man träffar såna här riktigt ärliga artister som är så grundmurat som fötterna på jorden. Det upplever jag med dig. Tack. Vad har hänt sen vi sågs? Ja, jag blev far. Ja, farsa. Jag blev farsa. Ja. Tack. Och sen så har vi spelat lite grann. Vi har kört vidare på den här precis som du vill. Vi har spelat den lite överallt. Och, ja, sen så blev det ju barn där, va? Mm. Och då... Vad hände med dig? Då var jag tvungen att vara hemma lite. Ja, men berätta, vad hände med dig? Jag har ju blivit mormor, alltså, jag vet ju hur det känns. Ja. Hur var det att bli farsa? Det var makalöst. Ja. Det är så stort så det går knappt att greppa faktiskt. Har du blivit blödigare av det? Ja, kanske. Ja, man tänker mer när man går över gatan och sånt där. Försiktigare? Ja, kolla höger och vänster. Ja. Ja. En liten Sigrid. Ja, precis. Brukar du sjunga för henne? Ja, det är. Märker du att hon känner igen din röst? Ja, för jag sjöng ju för henne när hon låg i magen också. Mm. Så hon blickar väl till lite grann när jag öppnar munnen. Sen om det är bra eller dåligt, det får vi se. När hon blir lite äldre och kan prata. Du, ni håller på att skriva låtar nu till framtiden. Ja. Men om man backar tillbaka i tiden när du sökte till Idol. Ja, just det. Då sjöng du en låt som hette Whisper. Ja. Och den har du faktiskt släppt på skiva nu. Ja, den kom ut på Spotify ett tag sedan. Det var några som önskade den där. Så. Kan du inte spela lite för att höra hur den låter? Jo. Mm. Det här var alltså låten som jag då klampade in på Idol Audition med. Och slog gitarren i dörren. Och var så nervös och hade trasiga Vans. Ja, det var mycket som var nervöst. Men... Whisper, whisper, almost silent when you wake me from my sleep. Darkness, darkness, heed my calling, go into your street. Only dreams save me now, ooh, going to your place somehow. Like the red flower in my mind, you go back to earth. Soil again. Ah. Tack så jättemycket. Den där lilla falsetten jag gjorde, den misslyckade falsetten i mitten där på refrängen, det var faktiskt Anders Bagge som gjorde den. Så jag kanske borde ge honom lite royalties. Han får ringa mig. Var inte han helt förtvivlad nu när du åkte ut från Ja, han var lite ledsen. Det var kul. Ja. Och det gillade du. Sen har jag inte hört så mycket av honom. Nej, men så funkar det. Det är ju Bagge, va? Du, den här kommande plattan som ni jobbar på nu då, ja. Engelska eller svenska? Det blir svenska. Det blir svenska. Jag började med såna här grejer, lite folkliga, engelska innan Idol. Ja. Och sen funkade svenska bra i Idol. Så träffade jag Alexander Sköld, han som jag spelade med. Och då blev det liksom naturligt att vi började på svenska. Och så har det funkat. Så nu släppte vi precis som vi ville EP:n förra året. Och nu ska vi släppa en till. Nu, det kommer. Och vi... Har du något, får man fråga så dumt? Fast jag tycker inte egentligen det är så dumt. Men har du något sånt där favoritord? Det vackraste ordet du vet? Och Oj. Du får inte säga Sigrid. Nej. Nej. Det är bebisen som du vet. Det är bebisen. Jag är koppardränkt, tycker jag om. Jag är koppardränkt? Ja. Vad innebär det? Det är en ny låt som vi har. Så, ja. Så är det en rad som lyder koppardränkta skorstenar andas ut. Ja. Och det tycker jag, det känns... Ja, men det är vackert. Jag vet inte, du tog mig lite på kniven här. Ja. Koppardränkt. Vi kommer att komma ihåg ordet i alla fall. Ja, hoppas. Vi ger Jens en riktigt, riktigt stor applåd. Tack! Yes.